Välkomna till Stockholm och Wallenstams rapport kvartal 3 2019. Vi fyller ju 75 år som bolag idag och då vill man ju vara på olika historiska platser det här året och göra den här bokslutsfilmen. Det här kvartalet står vi då i Stockholm. Stockholm har en stort plats i vårt hjärta, betyder oerhört mycket. Vi har funnits här sedan 1985 då vi började köpa fastigheter. Vi startade vår omsatsning på nyproduktion utav lägenheter i Hammarby Sjöstad där vi byggde kvarteret Forsen och det var färdigställt 2003. Så det finns mycket historia med Stockholm i Wallenstam. Men nu ska vi berätta lite mer. Det är lite ruggigt här ute så att jag tycker att vi går in till vårt kontor här på Birger Jarlsgatan 64. Ja, då har vi kommit in mitt i verksamheten. Efter att ha varit ute i det lite ruggiga vädret. På plan 2 här på vårt kontor på Birger Jarlsgatan 64. Under kvartalet så skedde ju en väldigt tråkig sak för oss. Det var att vår ordförande Christer Villard gick bort. Han har ju då suttit i styrelsen i 25 år. Ordförande i 15 år. En personlig vän och mentor. Så det känns väldigt tungt och han lämnar oss verkligen med djup saknad. Men om vi går tillbaka till resultatet så går det fantastiskt bra för oss och då är det roligt att föra lite extra detaljer från dig, Susanne. Ja, och då tänkte jag passa på att börja med mitt favoritnyckeltal som är överskottsgrad. Och överskottsgraden visar egentligen hur effektivt vårt fastighetsbestånd är. Man tar hyresintäkterna, drar bort driftkostnaderna. Och så ser man hur stor andel av hyresintäkterna som faktiskt är kvar till resten av resultaträkningen. Och ju mer effektivt bestånd vi har, desto högre överskottsgrad får vi. Och successivt då som vi har kommit in med vår nyproduktion i förvaltning så går också det här överskottsgraden upp. Och det har ju varit vår plan från början att egentligen byta ut gammalt bestånd till ett mer effektivt bestånd och också göra våra befintliga fastigheter än mer effektiva. Och det är väl rekord? Ja, det är rekord också. Absolut. Det uppgår till nästan 77% för de här 9 första månaderna, vilket är jättebra. Och vi är väldigt nöjda över det. Vårt förvaltningsresultat ökar med 100 miljoner jämfört mot föregående år. Och 89 miljoner av dem är ökade hyresintäkter. Där ungefär hälften kommer från vår nyproduktion som har kommit in i förvaltning. För kvartal 3 har vi flyttat in 250 lägenheter. Vi har sålt en fastighet under det här kvartalet och det är Arket, en kommersiell fastighet på 1800 kvadrat i Göteborg. Det är en butiksfastighet som vi sålde kan man säga till den som satt i fastigheten, alltså H&M Ramsbury. Våra värdeförändringar på fastigheter uppgår till strax över 1 miljard. Vi har inte gjort några avkastningsförändringar i vårt bestånd utan hälften av det kommer från vår nyproduktion som successivt skapar värde under produktionstiden. Och också våra befintliga fastigheter som också visar ett högre driftnetto bland annat som skapar då värdehöjningar i sig. Vi har inte startat någon nyproduktion under det här kvartalet. Dock har vi startat en hel del under Q1 och Q2. Men vi har fått en markanvisning på 120 lägenheter i Råcksta. Så vi jobbar ju hela tiden successivt med att fylla på vår projektportfölj för vår framtid. Vi har också ett mål som är substansvärde. Vi ska öka vårt substansvärde med 40 kronor per aktie till utgången av den här affärsplanen. Det här kvartalet har vi skapat 2 kronor i substansvärde. Så totalt under det här året har vi skapat 3,40 och vi kommer fortsätta tillföra värde till bolaget. Det är väldigt roligt och det är väldigt fantastiskt att se att vår kostnadseffektiva nyproduktion bara levererar och nu står för halva värdetillväxten. Så det är fantastiskt trevligt. Det har hänt många roliga saker under kvartalet också. Vi blev årets börsbolag som visar att våran informationsgivning med delårsrapporter och sådana här filmer och annat är kvalitetssäkrad på det sättet att vi blev årets börsbolag. Så det känns väldigt roligt för oss att få denna utmärkelse. Marina Fritzsche som är regionchef i Göteborg har också blivit utnämnd till vice vd för att ytterligare styrka hennes roll som chef för
den västra delen. Mattias Aronsson är ju chef för Region Stockholm och tillika vice vd sedan tidigare. Så nu har vi 2 vice vd:ar just bara för att förstärka rollerna på respektive region. Vi har också en räntemiljö som för lång tid framöver kommer vara väldigt, väldigt låg. Så att kan vi fortsätta producera kostnadseffektiva lägenheter, jobba med vår kommersiella portfölj på ett så bra sätt som vi gör till en så låg finansieringskostnad, så har Wallenstam en väldigt spännande framtid. Vi har ju 120 000 i våran egen bostadskö, det är 70 000 i Stockholm, 30 000 i Uppsala och 20 000 i Göteborg. Så det är en fantastisk efterfrågan på vår produkt. Så att det händer mycket trevligt och det kommer hända mycket trevligt under kvartal 4. Så att vi med spänning som vi får stå här igen efter nästa kvartal och berätta vad som hänt. Tack så hemskt mycket för att du lyssnade. Tack.